Då är slutspelserien igång och det blev efter viss besvär 2-1 till AIK. Mattias From gjorde både ett mål och en assist. Till att börja med matchen. Nej, men jag tycker vi spelar bra hela vägen runt liksom. Ligger bra press på deras backar, får ned pucken ut, speciellt i andra perioden liksom, så att jag tycker vi spelar bra många situationer, så finns det klart saker vi ska jobba på och sånt, men vi visar igen idag att vi är ett vinnande lag och kommer ut med en seger liksom i övertid fast som gör 2-2 liksom, så att jätteskön seger och vinst och så ser vi fram emot här. Nu börjar det verkligen gälla någonting. Så kändes det lite annorlunda att komma ut på isen idag, eller? Alltså, jag vet inte om det känns annorlunda. Det är, jag kan säga så mycket som att det är sånt här man spelar för. Liksom. Det är det här vi har jobbat för hela året. Liksom. Nu har jag precis kommit hit, men ändå känner jag redan nu att jag är en del av laget och försöker göra mitt bästa. Vad jag byggt varje dag liksom, för att skapa energi och positiv grejer liksom, men jo, det är klart att det är skillnad från en vanlig match till idag. Följer mer påslagna, följer mer fan och kör vi liksom, så att kul match. Inför den här matchen hörde man alla andra lag var så här, nej, pressen är inte på oss, pressen är på AIK, alla säger det. Pressen är på AIK, känner du det så? Pressen är på AIK? Kanske tränarna som känner så, jag vet inte hur vi egentligen direkt tänker om det liksom. Det är klart vi vet om hur bra vi är och hur bra vi liksom kan vara när vi spelar vår bästa. Och det är ju det som vi har fokus på hela tiden. Så allt annat, det hjälper inte så mycket med. Man tänker, men det är små pressen och sånt. När det är det så får vi också se till att leva upp till den pressen som vi har. Så det är vårt jobb varje dag. Det är det vi jobbar för genom säsongen. Så att, det är klart det är ingen dålig grej i alla fall. Och så sköt du själv. Det var ju skitsnyggt mål, men varför skjuter du så sällan? Men du berättar förresten om målet själv. Jo, men jag kan börja berätta om målet. Men fick väl pucken i studsen i sängen där, så fick vi en 2-1 liksom. Och så kan jag då berätta andra frågan där, det är att jag har kanske inte skjutit så mycket. Jag har inte litat så mycket på mig själv. Och där har hänt en massa med grejer den här säsongen som har liksom gjort det blivit så, men sen jag kom hit så har jag fått hjälp och försökt ta emot allting och de har verkligen fått upp mig igen. De har verkligen fått upp mig igen och liksom jobbat mig till den spelaren som jag är och se positivt på många av sakerna. Lära åt de grejerna som har hänt för mig och ta med det vidare liksom som ett boost. Och det är det som en av de grejerna som jag alltid var bra på, det är liksom, jag har bra skott och en bra skridskåkning och sånt, så att det är ju min grej att skjuta, det är min grej att göra mål och sånt, så att jag hoppas att jag bara kan få fortsätta med det jobb jag har gjort tills nu och skjuta en jävla massa mer. Ja, för nu var det bara sop, det var ju kliniskt avslut, det var ju inget så här stök och bökmål, utan det var ju smack rakt upp i krysset. Ja, men jo, den satt rätt så bra. Jag är bra från den vinkeln. Så att, jag vet vad jag ska göra när jag kom in där och har gjort det på träningen några gånger. Så att, det gäller bara att få ut det i matchen också så att andra folk får se vad jag jobbar med varje dag. Man ser ju faktiskt, om man kollar på dina stats, fram till att du var 17 år, då gjorde du jättemycket poäng. Vad hände efter det då? Kom upp i SHL jävligt tidigt. Liksom, fick kanske inte den bästa rollen liksom, varje match. Bli en energispelare, ge de andra energi och sånt. Och hade en bra skridskåkning, så det var det jag försökte leva på. Liksom. Och så är hockeyn så, men man måste vana sig med att det är vuxenhockey. Någon flyter igenom hur lätt som helst och vissa går lite runt. Och alla tar liksom sin egen väg. Så att jag har lärt det jag har hållit på med sedan jag var 17-18 år. Liksom. Jag är fortfarande en positiv killen och den glada killen varje dag som gillar att ha roligt. Så att egentligen så tar, som jag sa innan, att folk tar var sin väg. Och det är min väg detta. Jag försöker ha så roligt jag kan och jobba så hårt jag kan varje dag. Så att det kommer bli så ytligare någon gång när jag blir lite äldre att jag är 17 fortfarande. Ja, för jag tänker, man ser ju att du faktiskt har en del människor ser mig att de kommer aldrig att bli någon målgörare, men du har ju gjort så mycket mål så det är så synd att det kommer bort. Men har du fått en annan roll här, känner du, än vad du har haft? Du nämnde själv att det var lite rörigt. Det var 21 matcher i Rögle, 16 matcher i SSK och det var 8:e matchen här. Och har du fått en annan roll här i spelet än vad du hade i SSK eller i Rögle? Jag började egentligen med samma roll i Rögle och det gick bra sånt, men nej, jag håller inte upp till de förväntningarna.
så kände jag att så hände det någonting i Rögle som jag inte kunde trivas där längre. Jag ville bort därifrån, så jag åkte såklart till Södertälje, eller inte såklart, så jag åkte liksom ifrån där såklart. Och så fick jag aldrig riktigt den boosten jag behövde i Södertälje och försökte hitta den själva då, men det löste sig aldrig riktigt. Så hade jag så tydligt att jag fick hjälp från AIK, eller hjälp kan man inte säga, så hade jag så tydligt att jag fick en chans från AIK. Då kände jag så att från första året jag kom in hit, då var det någon som ville jobba med mig. De ville verkligen ha mig här. Och den stöden, den behöver man också vissa gånger när man kanske inte är på sitt högsta nivå. Liksom. Så att det är nog det jag har lärt mest av det. Man såg ju det när du kom in i båset också efter målet. Alltså visst, man klappar alltid om varandra i hockey, men det var några som klappade om det lite extra. Var det just det här för att de känner att jag jobbar så mycket med det? De ser ju att jag har någonting som inte jag fått ut innan. Och det är det som de också tycker är skönt för mig. Folk vet om de grejer som har hänt och sånt, så att alla tycker väl det är kul för mig att det börjar släppa, man kan säga så, eller det är nytta, men man tar upp en sån kille här igen och försöker liksom ge han den där grejerna där. Och det är också en av de sakerna jag lärde den här sporten liksom. Det är hur man hjälper varandra varje dag och hjälper sig själv också, så att man ser till att vara den bästa man kan liksom. Sen när vi skulle avgöra sysaden där, då var det du som assisterade Kaston Grey och hjälpte honom. Berätta om den. Nej, men jag gillar verkligen att spela med Kaston Grey. Han vet hur jag vill, när jag vill ha puckarna, när han liksom, när jag är farlig och sådana grejer. Så att en smart, jävligt skicklig sänder. Så att det hände väl egentligen. Jag skjutit i benskyddet på deras spelare. Så var jag helt slid innan det, men jag var tvungen att ta en backcheck för inte han skulle komma helt fri. Och så slår jag puckarna över till honom och så... Så tänkte jag så, att jag kanske bytte den ud, men då hängde han, då gick han vidare liksom, och försökte göra mål, eller försökte göra det attack igen. Liksom, och så tänkte jag, men jag hänger med här, jag har lite krafter kvar, liksom, fast det hade inte. Men jag försökte liksom, att jobba mig igenom det, så att jag går på bort och stolpen, men så jag, han hängde upp den där i nättaget. Det är hur en klassspiller han gör, det är så det ska vara, och det är skönt för laget att vi får med den här vinsten. Hur kändes det inombords då när ni ändå tog den här bonuspoängen? Visst, ni har tappat en pinne, men ni ändå toppar ändå nu på 5. Ja, det som jag sa innan, det är viktigt att ha en skön känsla inom laget. Och att vi vet, alltså det är det som jag uppskattar så mycket. Det är att folk hela tiden vill bli bättre. Folk hela tiden vill, ja men det här kanske vi ska göra. Det är det, alltså liksom tar initiativ hela tiden. Så att vi är ett skickligt lag, vi vet hur bra vi kan vara, och det försöker alla att förytta. En sån dag som idag, där tar vi oss vidare från 2-2, en 2-2-kvartering som gör att vi egentligen studsar tillbaka. Det ska vara mycket till för, det visar vi idag att vi kan. Du har ju spelat i Rögle och där har de ju kvalat både upp och ner. Så du vet ju hur mycket det betyder, eller hur? Hur mycket skulle det betyda, tror du, att få ta sig vidare här nu med AIK? Alltså AIK är en förening som ska vara i den högsta ligan i Sverige liksom. Så att det är klart att det har varit hur mäktigt som helst att vara en del av det för det första. Men som sagt så är det inget vi åker runt och funderar på hemma eller när vi kommer hit liksom. Just nu där är det fokus på nästa match, fokus på den enkla dag. Men målet är såklart samma som du ser, att gå upp liksom. Men det är mycket kvar, mycket matcher kvar, mycket minuter ska spelas, så att det är jättekul att vara med om det. Men jag bara tänker, när du kommer in så här sent också, hinner man ändå komma in i den här känslan av att det är vi, det är AIK och vi ska upp? Alltså det är nog det här stället jag har haft lättast med liksom, nu har inte min karriär varit så lång, men, men det är nog det stället här som jag kände att fan, välkommen Mattias liksom, kom in här. Jobba med de sakerna här. Vi vet vad du är bra på, vi vet vad du ska jobba med. Så tar man ett steg i taget liksom. Tar det lugnt varje dag, liksom, jobbar igenom grejer, pratar liksom, feedback, negativ feedback. Alltså allting liksom, som gör att man blir en hel spelare på det sättet. Och det som den här föreningen är jättebra på. Det är för alla, redo för alla, så pass bra som den kan för den dagen. Och så ser man till så professionellt man nu är att det lyckas liksom. Så då är ju frågan, blir du kvar nästa säsong också? Det vill jag inte kommentera på nu än, men jag gillar vad. Du skulle bli glad om någon fråga i alla fall kanske? Det skulle jag. Säger han och skrattar.